Den här videon är inte riktad specifikt till barn under 13 år. Om du undrar vad det betyder så läs beskrivningen under videon. Tack för att du tittar! Hej kompisar! Jag vet inte vad jag gjorde på det här kontot senast jag var inne, helt ärligt. För jag står mitt i paddocken här, jag är fortfarande häxklädd. Och vi har vår magiska häst här också som är level 10. Och hon gick upp i level 10 enbart på Halloween-uppdateringstävlingarna. Eller vad man ska säga. För jag försökte göra dem dagliga varje dag på Bow också, men ibland så glömde jag. Så vi har liksom bara gjort grejerna i festen, mer eller mindre, med Witchy. Så jag tänker, vi gör så här. Jag ringer hem, för jag tror att jag behöver, jag har inte ens kollat min ryggsäck. Jag tror att du kan behöva rensas lite där, och jag tror att du behöver rensas lite överlag på det här kontot. Så det var det jag tänkte göra, för det här blir liksom en mjuk start för att komma igång med Bow-videorna igen. För att jag har ju, i och för sig så måste jag inte fortsätta där, jag kan ju göra något annat. Men jag har ju hela den här grejen när man ska utforska Dinodalen framför mig här. Och ni som minns uppdraget, det tar tid. Det är ganska mycket som ska göras. Så att jag var, åh nej, det är ingen stallhjälp heller. Åh nej. Oj, ja, hästen mår normalt i alla fall. Den har inte hunnit bli. Jag kan inte ha varit utan stallhjälp så länge då. Men jag vet inte, vi får se lite, ni har städat och fixat lite sådär, hur det känns som vi vill göra något. Jag är inte jättesugen på att börja härja i Dinodalen idag, även om jag tycker det är jättemysigt att öppna områden och så. Det är allt det här när man ska rita ut prickar på kartan och så, allt det tar. Jag har fortfarande ett trauma från när jag gjorde det första gången. Och nej, jag förminskar inte någon som faktiskt har ett trauma. Men det var just det, det blev liksom inte riktigt lika kul att öppna det området, för att när de öppnade det för första gången så kraschade spelet om och om och om och om igen. Och eftersom de har kodat Starship på det viset att om du håller på med ett uppdrag och blir utloggad under uppdraget, då förloras allt det du har gjort i uppdraget fram tills dess. Alltså uppdraget ligger liksom i luften och svävar tills du har lämnat in det. Och jag kan inte komma på något annat spel jag har spelat som är så. För då fortsätter man liksom där man var när man blev utlagad. Men det är så Starship funkar och ja. Hur som helst, vi ska, det var fel knapp. Så, vi ska rensa lite här. Alltså, skorna kan du få kvar på dig. Men vi tar av din katt och ditt schabrak och din sadel och ditt träns. Jag hade för mig att jag bytte in saker på det här kontot, men det kanske jag inte gjorde. Så du kan få vara icke-magisk en stund. Halloween är faktiskt över. Även om du heter Witchy. Se. Vi har också Kick här som är... Nej, du följer väl lilla häst? Vi kan ju göra sådär bara. Kick är level 14. Okej, så vi har Red, Kick och Witchy kvar att levla. Jag funderade nämligen på om jag skulle köpa dig häst till Bow. Men det behövs ju inte just nu. Jag har inte köpt Starcoins till Bow på länge. Tror jag inte. Jag vet inte. Jag funderar på att vänta till vintern, eller alltså jul, och se om det kommer några hästar som känns Bow-vänliga då. Det vet inte, alltså något som passar på Bow. Vi ska göra sådär, för att jag behöver ju stallen. Oj. Så, nu är de förhoppningsvis lite gladare nästa gång. Jag har verkligen ingen aning om vad jag gjorde här sist. Jag har ett svagt minne av att jag loggade in och hämtade korparna på den hemsökta ritten. Men jag vet inte när det här var. För jag vet att jag red förbi, för jag hade ju bara precis öppnat Dinodalen. Och jag var lite osäker på om jag skulle kunna rida hela vägen och ta den här stenen som fanns i skelettets mun. Eller ja, i skelettet liksom. Utan att ha gjort uppdraget. Men det gick bra, jag bara red rakt förbi den där. Alltihopa bara och hämtar det. Så att nu var det ju sjukt onödigt att göra det om jag inte faktiskt hämtar det. Jo, men jag hämtar det hos djuren. Då så. Och här har jag ju lagt ut, där är min dubbelkatt. Jag vet att man kan sälja den nu, men jag har inte så många katter.
Så det känns typ onödigt. De får vara kompiskatter där. Jag behöver ju, alltså ni ser, jag har ju liksom plats. Det finns plats här. Just det. Så tror jag. Så det inte är så mycket som lyser igenom av Richard. Vi behöver ju städa här. Alltså ni ser ju hur det, alltså det är ju inte fullständigt kaos, men det är ju grejer som inte ska vara här. Bytte jag in alla mina, jag har 13 paletter kvar. Och sen sa jag lite så här grejer som jag tänkte att jag ska spara för att, det här får jag väl, nej, det här får jag ju ingenting för. Varför har jag sparat där? Ja, men jag kan spara det till nästa år i så fall kanske. Vi lägger det. Okej, vänta, vi gör en Halloween-flik. Här är Halloween-fliken. Här lägger vi allt. Alltså jag har sån hicka. Jag förstår inte var den kommer ifrån. Så. Och så lite spindelväv. Det är väl logiskt att ha i garderoben ändå. Sådär. Och så lite ben. Lite. Men alltså min hals. För, det är alltid så här. Först jag hicka och sen så min hals. Bara. Alltså lite fjädrar och sånt där. Det kan ju vara bra att ha i garderoben. Vi lägger själskärvorna här också. Det här är nu vår Halloween-flik. Så vi måste plocka bort allt som ska vara på Halloween-fliken från de vanliga flikarna. Vi borde kunna ha en Camp Western-flik. Okej, det var fyra saker då, så mycket. Sparade ni också saker från Camp Western och tänkte, om jag ska ha det här nästa år? Eller typ till Halloween? Alltså så här, eller gör ni liksom av med allt sista dagen om ni har någonting kvar? Hur resonerar ni? Jag vill veta. Jag gör liksom alltid så att jag verkligen vill lägga dem med de andra paletterna. Jag sparar mer eller mindre alltid saker. Och tänker att jag kan använda det nästa år liksom, om det kommer tillbaka så här. Även om de har pratat om själskärvorna hit och dit och att de inte ska gå att använda så här. Alltså jag känner att jag hittade liksom ingen användning för dem eller så. Alltså jag känner bara med. Så att jag lät dem ligga kvar i min. Nu är det fullt här. Jag lät dem ligga kvar i min väska och sen så glömde jag ju bort att de var där. Så jag bara, ja. Nu lägger de i min garderob. Och alla mina maskar. Så. Alltså de här får man ju mycket för om man säljer. Jag har fått de här. Alltså allt det här är antingen sånt jag hittat i fästet. Sånt jag hittat på den hemsökta ritten. Eller sånt som jag har fått ur grytan liksom på, ja, men på Halloween. Vad gör jag så här? Varför tror jag att det ska behöva så mycket plats? Jag har ju inget annat att fylla upp med här. Har jag lagt någon på någon annan? Det här känns som att det är farligt. För jag har varit lite sådär med Starship de senaste dagarna. Att ibland, om man är och bläddrar mellan flikarna, så har man fått nätverksfel. Men idag verkar det gå bra. Jag kanske skulle ha haft en häst för det här. Fast i och för sig det står ju. Nej, jag vill ha en häst för det här. Loss, släpp mig. Jag tror att vi tar Red. Det var länge sedan Red fick vara ute och springa. Nej. Loss, så. Jag vill, så. Det går jättebra här. Sådär. Jag förstår inte varför jag alltid får sån hicka precis när jag börjar spela in. Jag vet inte vad det är, om det är någonting jag gör. Så, nu ska vi se. För det känns som att hemsökt engelsk trends. Den har vi två. Vi behöver ju inte ha två stycken kvar. Då räcker vi den där. Har jag. Jag tänkte om jag hade varit vild och sett att jag hade fått hela setet. Sen lagt det liksom i. Här är hästskor. Kan vi lägga våra andra hästskor där? Nu tror jag att jag borde ha ett par hästskor till varje häst liksom. Eller? Jag vet inte. Den är från födelsedagen. Då lägger vi in den här. Titta, nu har vi en hel rad med sadelväskor. Bams första hela rad med sadelväskor. Här var det lite mer saker. Här känner jag typ att vi skulle kanske. Jag tror att jag vill rensa lite. Eller inte rensa, men jag vill städa lite. För jag tror att jag vill ha alla lindor på ett ställe. Och sen alla skydd på ett ställe. Och sen bootsen typ i mitten. Det här går inte på mitt hejlekonto. Då har jag för mycket saker. Men jag fick någon så här fix idé att jag var tvungen att köpa alla benskydd som kom. För att jag skulle visa Starship. Jag är tacksam jag var över att de hade lagt in benskydd. Alltså, eller scenskydden. Alltså de här. För
förr i tiden så var sådana här allt vi hade. Och det var inte ens den här modellen, utan det var en äldre modell som jag inte har till bow. Nej, du kan inte ha bootsen. Det var lite tråkigt. Ja. Nästa häst jag köper lär jag antagligen kunna ha boots också. Men jag har inte köpt mer. Det blir antagligen någon typ av julhäst kanske. Eller om det blir en häst innan, det vet jag inte. Vi får väl se lite när de... Om de ens har tänkt släppa några julhästar. Jag bara tar för givet att de skulle. Här behöver vi kanske också rensa lite. Jag vill ha lite mer ordning och reda. Jag känner att det är ingen mening med att sortera efter färg på det här kontot. För att Bo har så få... så få saker... Men jag vill ha alla fyrkantiga små filtar här borta. Och sen... Alltså den här faller ju under kategorin fyrkantig filt skulle jag säga ändå. Jag vet inte varför jag säger filt. Jag vet mycket väl att det heter schabrak. Jag är uppvuxen på en hästgård. Men det var det att Starstable kallade det för filt i början. Så det är liksom bara fastnade. Jag vet inte riktigt hur vi gör det här. För här har vi ett schabrak som jag bara har ett av. Men jag tänker att de här får nog ligga bredvid de här. För det här är ju ändå samma... Det är ju samma storlek på dem. Bara att de här har en padd liksom. Så får du en egen kategori här. Och de här fluffiga får en egen här. Och sen lägger vi det lilla... Där. Så. Nu ser det väl lite städat ut i alla fall. Här finns ju inte jättemycket att göra förutom att vi ska... Okej, här är gamla dressyrmodell. Åh, Cecils tävlingssadel. Den här fick jag ju för inte så länge sedan. Den får man ju när man har gjort klart vid videon. Ja, jag fick ju när jag hade gjort klart videon. Men när man har gjort klart uppdraget där man ska hjälpa Mr. och Mrs. Hill att hitta varandra igen. Alltså det är ett så fint uppdrag. Men det här är också min enda sadel i den gamla dressyrsadelmodellen. Så jag vet inte riktigt... Så vi lägger gamlingarna här borta. De kan få ligga här och prata om gamla goda tider och Star Stable. För sen har jag ju... Du, försök inte. Du ska vara där bland gamlingarna. Alltså jag har ju inte shoppat jättemycket till Bo. Utan det mesta är helt ärligt ifrån uppdrag. Nu ska vi se hemsökt resursadel. Och sen... Ah, den köpte jag. Jag köpte lite så. Men jag kanske jag kan göra så här att jag har dem som är liksom i... De här är jag nog några fler av. Vi har den som är någorlunda ja men så här naturtro, va? Verklighetstrogna skulle jag säga. Vi har ändå några fler av de här. Jag menar, om jag har fyra stycken västernsadlar så känns det lite onödigt att dela upp dem. Men jag tror att jag kanske vill ändå försöka sortera lite efter färg. Nu. Så skulle jag göra. Sådär. Och den där är vi gör... Ja, det får nog bli så. Det är typ efter färg nu. Och sen har vi tränsen. Har jag lagt dem... Oj. Vad sker här? Jag har mina grimmor bland tränsen. Alltså det är så skönt att ha så här mycket plats. Jag önskar typ att jag kunde ha det på mitt andra konto. Men det är just att jag vill inte sälja saker som inte går att köpa tillbaka. Det är därför jag är så envis och håller fast i mina grejer. Nu har jag funderat på om vi ska lägga grimmorna på en egen flik ändå. Det känns som att det kanske känns lite mer städat då. Ja, så jag flyttar på grimmorna. Men alltså helt ärligt, jag borde ju typ inte ha fler grimmor än vad jag hästar i stallet. Eller? Vilken grimma vill du ha? Den tror jag skulle kunna vara fin på dig. Har jag lagt sakerna någonstans? Jag tror inte det. Jag tror jag har varit ganska städad på det här kontot. Nej, hallå? Varför trycker jag på alla knappar jag inte ska trycka på idag? Så. Jag skulle gå och dela ut grimmor till hästarna. Jag ska byta outfit också. Vi ska inte springa runt med häxkläder. Nu får det vara nog med det. Jag springer runt så här hela Halloween. För Olivia valde den här. Hon valde outfiten och en häst åt mig. Och sen har jag sprungit runt så jag har liksom inte bytt någonting. Nu kanske jag tar någon grimma och ger till någon annan. Men då får det vara så. Nej men du hade ju en grimma. Fin du är din grimma. Jag tror att den rosa grimman kan ha varit Ambers. Det känns som att det kan ha varit så. Så. Hallå? Du har fått en grimma. Kan vi få visa din grimma? Nej, hon vill inte visa sin grimma. Ah, ja. Kan du sluta stå här och vara magisk? Alltså det här är någonting som jag verkligen skulle vilja ändra på. Och det är just att de magiska hästarna
så fort man loggar ut, eller alltså så här, eller går ut och in ur hemstället bara, tror jag, så blir de magiska igen. Och jag vill inte ha dem magiska. Alltså den här är ju söt. Den här är ju faktiskt den magiskaste också. Men den är liksom inte så, det är inte så mycket. Det är bara, alltså det är bara snö på den. Den ser ut så här när den inte är magisk liksom. Jättegullig. Och jag tycker, alltså den där är väl cool också. Fairwings här. Men det är just att det är så himla mycket. Och jag tycker så mycket mer om den när den inte är magisk just. Den hästen i alla fall. Så nu har vi blivit av med våra... Varför har du en rosa grimma? Du ska ha en ljusgrön grimma. Vad är det ni håller på med? Ah, ja. Strutsamma, ni får väl vara sådana om nu. Här har vi en repgrimma. Men det är tyglar på den. Men jag tänker att vi kan lägga alla repgrimmor längst bak. Och sen har vi... Alltså det här tror jag ju inte att jag kommer ha så jättemycket av. På det här kontot. Så det får en egen liten kategori där. Sen har vi den montnosgrimmorna. Och det har jag bara en av. De här känns ju som att det är typ standard nu när vi får trends från uppdrag och liknande. Eller när det kommer så här högtidsuppdateringar och så. Så de känns det som att det är de jag kommer ha mest av. Den där hade jag två av. Jag ska sälja en, men jag ska lägga in den så jag inte råkar sälja båda. Och jag vill faktiskt... Lite färgsortering kan vi ändå ha, för nu har vi de svarta först och sen bruna och sen ja, de här. Så där, alltså de utan nosgrimma, alltså jag har så få. Jag har ett träns i den här modellen. Visst, jag har rensat här innan, men ändå, det säger en hel del. Västernträns. Ska de få en egen här kanske? Nej, vet ni vad? Vi gör så här. Där får de vara. Och sen så flyttar vi de här hit bort. Och så flyttar vi de här hit bort. De ska få en egen sen. Jag tror ju inte att vi gör så. Jag tror inte att jag kommer ha jättemånga fler trends i den här modellen. För att det känns som att jag liksom inte... Jag dras inte till de trendsen längre. För att det kommer ju... Sällan nya trends i den här modellen nu. Och just till Bose har jag ju liksom... Oh, men jag har köpt nya grejer. Jag har köpt nya hästar. Alltså så här... På mitt Hailey-konto. Där har det ju varit att... Det jag köpte har jag ju köpt när det har varit nytt då. Men nu är det ju ganska länge sedan. Jag tror ändå att jag vill ha det här trendset emellan här. För då har vi engelska trends. Och sen western trends. Och vad det här nu... Vad det här nu är för någonting... Men jag tror att vi, de två får ligga i en egen, för de är inte riktigt lika. Eller? Det kanske de är. De såg så olika ut bara. Nej, jag tror att det här är en nyare modell. Man ser ju liksom på hästarna som har på sig dem på bilden att den här är äldre. Jag vet inte vad det här är. Du får ligga där och sen så lägger vi... Vi har en liten västern hörna här. Och där lägger vi bosalerna. Så. Men nu känns det ändå som att vi har hyfsat städat den hästgrejen. Och nu känns det som att det går att hitta saker här. Det var kanske här det känns lite mycket. Men jag tror att det går bra ändå. Nu har jag ju några hästar som har utrustning på sig. Men så där. Här vet jag inte. Oj, där hade vi en grimma. Varför ligger den där? Ja, det är från Lifetime-koppen tror jag. Bara en random grimma mitt i alltihopa. Husdjuren. Alltså visst, vi kan sortera lite bland dem. Nu kanske jag blir utkastad här. För här vet jag. Det här har varit ett ställe där man lätt kan bli utkastad. Vår Vilma-katt. Och sen de här kissarna. Alltså vi har så mycket katter i garderoben nu. Jag vet att de är likadana. Men jag känner inte att det är någon anledning för mig att inte ha kvar båda. Det är inte så att jag saknar platsen. Där kan mina ballonger vara. Och sen här kan mina husdjur som jag bara har en av. Nej, det är för sig hunden också. Jag lägger dem. Nej, vi lägger dem så här. För de är ändå djur. Det här är ju, du får ligga där för du är också en sak. Och sen mina fåglar kan få vara där. Så. Jag bara kolla så jag inte har den stackars bortglömt husdjur. Nej, sakfliken då. Alltså där sorterade vi ju lite grann. Men jag har ju inte så mycket här.
Alltså det här är liksom det jag har. Och jag känner att jag tycker inte att det här är så rörigt att det förtjänar en städning liksom. Eller vad säger ni? Varför är det så mycket mat i min häst i väskan? Vi behöver inte hålla om det här på sidorna. Så. Den här vet jag inte om jag kommer att behöva i uppdrag snart igen. Så den tror jag låter vara kvar. Och alla mina blommor. Alltså de tar ju inte upp plats som jag faktiskt behöver. Så de får också ligga kvar. För jag har ju hållit på med Farah liksom. Här däremot. Oj oj oj. Alltså jag har ju bara lagt alla saker. Typ alla överdelar på en flik. Alla byxor på en flik. Alltså alla, eller alla underdelar på en flik. Och alla skor på en flik. För att jag har liksom inte behövt sortera mer än så. För jag har haft så mycket plats. Alltså ni ser hur mycket tomma. Alltså det här. Oj, det är ju drömmen av alla. Eller inte alla flikar tomma. Men jag vill ha massor av plats. Ska vi gå och sätta den där grimman på en häst innan vi glömmer den? Fick alla hästar en grimma? Är det. Det var för ju någon stackare som stod med. Varför syns inte grimman på Amber för? Alltså det är så konstigt. Om jag tar av henne grimman och sätter på den igen då. Nej, den syns fortfarande. Alltså vad är det här? Men jag tryckte ju. Så, nu syns den. Då, bra. Så där nu. Jag funderar på om jag ska kanske ta av kick det här sättet. För att det sprang jag ju runt med under hela födelsedagsfirandet. Och helt ärligt längre än så också. Men jag tyckte det var fint. Men nu kanske det räcker. Alltså jag tänker att Kick får ha sina skor kvar. För att vi har ju inte levlat klart riktigt än. Så. Det där blev väl bra. Jag ska lägga in det här i garderoben också. Så där. Jättebra. Nu har alla grimmor på sig. Alla utom Witchy. Vi får köpa en grimma till Witchy sen. Red har en grimma på sig, den syns bara inte. Kanske funkar om vi gör likadant på honom. Så, nu syns hans grimma med. Vi ska sortera in det här. Och sen så ska jag fundera över om jag vill flytta alltihopa. Jag tror att jag kanske vill flytta t-shirtarna till en egen. Du får ligga. Nej, nu har vi ännu ett trends. Vi lägger den där. Där låg den bra. Och sen en dressyrsadel, då flyttar vi bara allting i ett hack ner och lägger den där, så, emellan där. Och sen benskydden. Så, nu. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra om jag ska, för nu har jag gjort så här. Så nu kommer jag ju behöva lägga t-shirtarna typ här borta, men det gör kanske inget. Så vi tar alla t-shirtar vi har. Och så lägger vi dem i väskan. Tänk om man bara kunde så här markera och dra till väskan istället för att flytta allting sak för sak. Men nu är det som det är. Linnen får också ligga bland t-shirt. Alltså jag tänker typ kortärmade tröjor helt ärligt. Det får vara en egen kategori i garderoben. Det blir så mycket luftigare här nu. Oj, någon som är jättelycklig istället. Den här bytte jag in till för jag tyckte den passade bow. Någon, så här, det kändes Bowit med den. Jag bytte absolut inte in allt, men jag bytte in klänningen för jag kunde inte låta bli för den är, alltså snälla, den är så fin. Men det kändes som att jag hann inte riktigt med på bara, eller han gjorde jag väl egentligen, men det var mer att jag ville inte riktigt lägga tiden där, så jag ska inte säga att jag inte hann, för det gjorde jag absolut. Jag var bara, den tiden jag hade kunnat lägga på bow valde jag att lägga på annat. Det var så det låg till. Eller ska jag flytta alla byxor längre bak? Det kanske är mer logiskt att alla byxor är längre bak. Så har man först långärmade tröjor, sen kortärmade tröjor. Och sen kan ju byxorna vara någon annanstans. Så gör vi. Alltså det är väldigt många byxor i den här modellen. Alltså den här lite vidare modellen. För att på mitt Hailey-konto har jag typ bara. Alltså helt ärligt, det är 90% ridbyxor. Nej. Där skulle det vara. Alltså jag vet inte om vi ska ha någon typ av färgsortering. Men vi kan ju försöka. Har jag två likadana tröjor? Nej. Men de var väldigt, väldigt lika. Har jag. Den slänger vi där också. Alltså. Nu är det ju så mycket lättare att sortera på ett sätt. För att man ser exakt vad allting är. Men samtidigt förut så sorterade jag efter modellen på kläderna. För då såg man ju inte. Alltså små ikoner. Nu vet jag inte riktigt hur jag ska sortera dock. För att nu
Det slutade vara lätt efter att jag hade lagt in de här fyra. Vi slänger in de här. Och så den här är typ vit. Eller jo, den är ju vit. Men det är inte riktigt samma modell. Men den får ligga där. Alltså, kom igen, det är en t-shirt. Och så den. Och det här är typ ljust. Så det får slängas in här också. Fast här hade vi en vit t-shirt som jag missade nu. Vi gör så där. Och så där. Och så där. Typ, ah, men det ser ju, det här kommer ju bli ett problem. Varför har jag sparat den här? Jag vet inte, jag tänkte att vi ska rensa saker idag. Men jag har ju vissa frågor, det har jag ju absolut. Och så var det med det här, alltså. Den här tycker jag ändå är lite cool. Den får man när man har gjort uppdrag med Bonnie. Ja, det står till och med en gåva från Big Bonnie. Men den här. Det känns ju som att, alltså förlåt om det här är någons favoritväst. Eller tröja. Men det känns verkligen som att man har gått med i ett motorcykelgäng från Wish. Ja, nej. Mm-mm. Den där kommer nog ryka. Den här däremot, alltså titta, den är så tjock. Och den är så... Den är så vanskapt. Och jag älskar den, den är så söt. Jag kan inte sälja den där tröjan, det går inte. Den får också ligga bland t-shirtarna. Och sen så har vi linnen. De kan ju få en egen här vid. Jag ska flytta på de här byxorna. Och sen så måste vi nu hitta en egen plats för byxorna att vara på. Men det är ett senare problem. Jag känner att jag behöver få lite ordning. Alltså det var inte oordning direkt. Det var bara att jag hade ingen ordentlig organisering. Och så kan vi inte ha det. Inte i min värld. Det ska vara organiserat och det ska vara ordning och reda. Jag vet att jag inte har det i min garderob på mitt andra konto. Men det är för att jag inte kan ordning och reda. För jag har inte plats. Jag hade haft ordning och reda om jag hade kunnat. En gång i tiden så var det väldigt städat och sorterat. Det låter som jag när jag var liten och förklarade varför mitt rum var stökigt. Jag har en väldigt bra anledning till det också. Det var att mitt rum var så väldigt litet så jag fick inte plats med någonting. Ställde jag minsta lilla typ på golvet så såg det jättestökigt ut direkt. Alltså det såg verkligen ut som ett... Ja, för att saker och ting låg ju på golvet så det fanns inte plats. Jag funderar på om vi ska ha klänningen i en egen kategori. Nu har vi, alltså jag orkar inte flytta upp allt det här. Här ligger ju allting typ organiserat. Alltså det ligger efter sin... Men alltså mössor ligger tillsammans. Kepsar tillsammans. Hattar tillsammans och hjälmar tillsammans. Här känner jag ändå att det är hyfsat städat. Samma sak med handsken. Alltså varför har de gjort så här? Det går ju inte att se vad någonting är. Och sen accessoarer. Och sen får jag ha byxor då, antar jag. Jag skulle i och för sig kunna flytta på handskarna och accessoarerna. Det känns ganska mer, det är nog mer logiskt tror jag. Nu kommer jag inte få plats med allting här dock. Vi får flytta lite undan för undan tror jag. Det är så här det får bli. Jag hade ju haft mer plats i garderoben om jag inte hade envisats med att ha mina blommor där. Men nu har jag sagt att jag ska ha dem där så nu får jag dem ligga där. Vi har väldigt många... Jag ska fortfarande ha häxoutfitten på mig. Vi har väldigt många vita byxor, eller alltså vita toner på ridbyxor. Jag tror ju att många av de här kommer till exempel från Halloween nu. Och jag tror faktiskt att många av de här kommer ifrån uppdrag. Vi har fått väldigt många vita ridbyxor. Tror jag i alla fall. Det känns som det. För det känns inte som att jag skulle ha köpt så många vita par till just Bow. På Hilo har jag inte koll på vad jag har riktigt. Så då köper jag lite bara, åh det här var fint, det tar vi. Och sen så bara, varför har jag så många sina här för? Det är ett återkommande problem. Vi måste flytta ut alla handskar. Men alltså tänk om man bara kunde så här markera allt på dra och flytta. Jag hade varit så lycklig. Vi ska ha... Ja, vi behöver kanske inte lägga dem i egen flik. Men vi kan lägga dem som är lite mörkare här bredvid. Sen får vi väl ta bruna då antar jag. För de andra byxorna jag har är ju inte ridbyxor. Och så de gröna. Och så de blåa. De här är faktiskt inte ridbyxor. Det är joggingbyxor från Avalon. Och de får ha en egen tror jag. Alltså min hals. Jag har känt så här typ flera dagar nu att jag så här, jag bara, håller jag på att bli sjuk eller är det något annat? För det har varit så, men ni vet när det börjar bli kallt ut och man kommer utifrån och har varit ute i kylan och det är så här rått och det är fuktigt ute. Och så kommer man in i värmen och liksom bara, hela näsan bara går bananas. Så typ så har det varit för mig i några dagar. Jag har liksom inte känt mig sjuk, men min hals, det är liksom som att min röst bara tar slut. Vi har kattbyxorna här också.
Vi lägger väl leggings typ tillsammans. Alltså joggingbyxor, leggings, tomato, tomorrow. Sen har vi alla de här byxorna som är liksom... Ja men oj, inte ridbyxor. De kan ligga i en egen här. Jag tänker faktiskt inte... Ja, vi gör så. Jag tänker inte ha en egen kategori för typ... Alltså chaps för att jag har ett par. Däremot shorts vill jag nog ha en egen för. Och kjolar. Mina två kjolar måste ha en egen kategori, okej? Och sen jeans kan vi lägga där. Då känns det som att det är lätt att hitta. Jag hade ju... Jag ska lägga in det här och se om jag har de här sakerna redan. Eller om jag ska sälja dem. Oh, nu måste jag sitta och titta vad alla handskar heter också. Bara för att det syns ju inte vad det är. Egentligen så skulle jag... Jag vill flytta på det här också. För att jag vill ha handskarna först och sen accessoarer. Jag skulle kunna sälja en del handskar. Alltså så här många tror jag ju inte att jag behöver bo. De här har jag ju nyss bytt in till. Så de vill jag ha kvar. De vill jag också ha kvar. De hör till ett set så de vill jag också ha kvar. Alltså det kommer ju sluta med att jag sparar alla. Tumvantarna vill jag absolut ha kvar. För det är mysigt. De ska vara på ett eget ställe. Vintervästen tumvantar. De vill jag också ha kvar. Tjejsliga praktanskar. De hör faktiskt till ett set. De behöver jag också ha kvar. Och sen praktfull rebell vill jag också ha kvar. Alltså det här. Sabinas handskar. Jag vet inte. Vi lägger dem i kanske. Här är kanske högen, okej? Okay? Spöklika älvhandskar, de hör ju till ett sätt. Födelsedagssättare vill jag inte slänga. Vita praktal. Ett par vita handskar behöver man. Krambjörn, de kommer också till ett sätt. Så det här är ju ett problem. De vill jag ju också ha. Det är till sättet från Big Bonny. Montana bergsbestigningshandskar. Bergsbestigarhandskar. Nej, de känner jag faktiskt inte att jag behöver ha kvar. Rick Stamper, ebenhållsfärgade handskar. Behöver jag mer än ett? Vad har jag ens för handskar på mig? Lavendeldrömmarhandskar. Nej, men ett par helsvarta handskar vill jag nog faktiskt ha. Gyllene glanshandskar. Alltså, de hör ju till ett sätt, men jag känner liksom... Är det Brick Three-Shade som gör det? Nej, alltså de skiftar verkligen i grönt. Så nej, de ryker faktiskt nu. Vi gör så här. Vi lägger alla hela handskar. Alltså de med hela fingrar först. Så att det är lätt att hitta dem. Du får flytta på det där faktiskt. Och sen så lägger vi dem som är utan fingrar här bredvid. För att det är ju jättesvårt att se i garderoben nu när de har gjort så där. Ikonerna är ju jättekonstiga. Så... Och så de där. Och de där. Och sen så har vi tumvantarna. De kan få en egen kategori där. Alltså Sabines handskar. Nej, jag kommer inte att använda dem. Vad ska jag med dem till liksom? Oj, de där höll jag på att glömma. De ska in här också. Eller är det de jag... Nej, det var inte de jag hade på mig. Och sen ska vi ta ut alla accessoarer härifrån med. Så. Var. Liten utbrick. Alltså det här är till ett uppdrag. Varför har jag den bland mina kläder? Jag vet inte om det liksom missades när jag gjort klart uppdrag. Vi slänger den där sakflikan. Jag vet inte varför jag hade kvar just den. Har jag något annat här nu? Nej. Men då har vi alltså först långärmade tröjor. Jag ska fixa det här. De här ska jag nog flytta förresten. Jag kan ha klänningarna bland t-shirtarna. Det går ju fort att ändra för jag har inte så många på bord. Sådär. Det här är ju en jacka. Men den är ju liksom i modellen av en klänning. Så den får vara bland jackorna tror jag. Men jag tror att de får ligga här också. För det känns liksom så här lite... Ja men lite sommarkläder. Du kan få en egen kategori. Och så den där jackan då. Och klänningen. Ska vi kanske till och med göra så att vi... Så, nu har vi långärmade klänningar för sig och kortärmade för sig. Och sen har vi skor. Här var det ju faktiskt hyfsat. Okej, okay. Inte helt rensat men ja. Det duger. Vad heter de? Hemsökt dressyr ridstövlar. Varför ser man fortfarande fötterna? Så grejen är att det kan inte vara meningen att man ska göra det.
För att det syns inte på någon av bilderna som Starstable har laddat upp själva. Och det känns som att det skulle vara jättekonstigt att de skulle promota ett par hela stövlar. Och sen ge oss ett par trasiga och bara, det ska vara så. Jag hade inte lagt in dem. De får ligga där. Hör du på att sälja dem nästan? hjälmen hade jag inte heller. De får ligga där. Alltså de här, jag vet inte vad jag ska göra av dem riktigt. Men de får ligga där så länge. Var är... Där är alla mina kavajer. Jag har ju så många, ni vet. Jag är så tävlingsinriktad. Jag tycker det är kul att köpa kavajer. Men jag använder dem ju typ aldrig i spelet. Hemsökt resyrredbyxor. Jag tror att jag har flera av dem. Yes. De åker ner här i sälje... Det här är säljeraden. Så, men då lägger vi... Jag tror jag lägger mina accessoarer här. Och vi börjar med glasögonen. Här är också så här. Alltså jag har många glasögon för ändå inte... Alltså jag har inte haft Bose jättelänge. Och jag har ju inte spelat mer än jag har spelat in videor. Alltså visst, det har varit så att jag har loggat in och gjort dagliga för att bygga rykte för att komma framåt i storyn. Men jag har ju inte loggat in och liksom så här shoppat på henne utan att spela in en video. Alltså på det här kontot. Så det säger jag bara, varför gör jag så mycket grejer? Sen har ju Bose sina glasögon på sig. Jag längtar till den dagen vi kan... ha både typ glasögon och örhängen. För jag tänker fortfarande hoppas på att den dagen kommer komma. Alltså det här är ju ingen mask. Så de får väl ha en egen typ. Och sen har vi de här maskerna. De får ligga där. Och så har vi öron. De kan få ligga där. Åh, du fick en kompis. Titta. Och så örhängen, de kan ligga där. Så. Jag vet inte... Vi går och säljer där och ser hur mycket pengar vi får. Vi rider ut här i häxoutfit. Nu ska jag kolla om hästen blir omagisk när man går tillbaka i hemstallet igen. För jag har faktiskt inte tänkt på det. Eller så har jag glömt det, jag vet inte. Eller om det bara är när man loggar ut och in. Vi hade verkligen önskat att hästen var omagisk eller magisk till man aktiverade den andra varianten igen. Det hade jag tyckt var nice. Så, adjö. Jag vet att det här är grejer som liksom inte går att... Kanske köpa tillbaka just nu. Eller vissa kanske till och med från uppdrag. Men de här hade jag ju dubbelt av. Men de andra grejerna. Alltså det jag inte använder. Det känner jag liksom. Varför ska jag spara det? Så. Ska vi titta lite i globala shopping kanske? Här finns det väldigt mycket fint. Det är tur att du inte kan ha de här bootsen. För då hade jag ju köpt hur mycket som helst. Jag vet nog inte om det känns som någonting som Bo behöver just precis nu. Det känns som vi är lite fast när det gäller outfitsen här på Bo. Men jag känner att jag vill nog inte ha en häxa-outfit. Så jag tror att vi tar något väldigt så här... Ja, men en basic typ levelings-outfit. Så länge vi inte är häxiga längre. För att vi har varit... Det är inget fel på att vara en häxa. Men vi har varit häxor nu i en månad och inte mer. Vi är så där. Vad vill vi ha? Det är ju lite höstigt ute. Jag hittar ju inga kläder hos hästarna. Så, eller hästsakerna. Det är ju lite höstigt. Så jag tänker kanske en... Den där västen som jag precis sålde handskarna till. Men den skulle vi kanske kunna ha. Eller alltså någonting. Eller typ den här. Alltså något lite varmare känner jag att jag vill ha. Jag tror vi tar den. Och sen så ska vi. Nu måste vi hålla ordningen här som vi har påbörjat. Det ser typ kallt ut med de här byxorna. Sabines ridbyxor, de är ganska snygga då. Vi tror jag vill ha ridbyxor nu. Vi har varit så... Lavendeldrömmar. De är svarta, var bara vanliga. Men det tror jag vi tar. Du får vara där. Och sen... Jag tror typ bara jag har svart utrustning. Nej, jag har det här. Alltså det bruna jag har kommer ifrån uppdrag. Och det gör kanske i och för sig det svarta också. Svart klassisk hoppsadel. Eller ska vi köra på akademisk goffhoppsadel? Det kan vi kanske ta. Få lite detaljer och så. Och jag borde ju ha köpt tränsen till, hoppas jag ju. Gjorde jag inte det? Okej, okay, jag köpte inte den vad jag sa. Men vi kan ha det här tränsen till. Det är ändå lite så här samma stil på, känner jag.
Oj, din grimma, den ska vi ta där. Så. Vad vill vi ha för schabrak? Så jag vet att det här är dressyrschabrak, men... Vi har inte så mycket att välja mellan här. Ska vi köra på något väldigt basic, typ svart bara, kanske så länge... Har jag den här jackan i svart på Poe? Jag tror inte jag har det. Vet du, jag tittade på den igår på Hailey, tror jag. Ah, jag har den här. Just det, var därför jag inte köpte den. Den är från en... Jag tror att den går att köpa nu. Men jag tror att jag fick den i en värdekod. Har jag för mig i alla fall. Jag minns faktiskt inte. Det här skulle också behöva sorteras någon dag. Men... Okej, vi kanske ska ha en hjälm också. Inte en häxa att du tar där. Vi tar... Nej, jag tycker bättre om den. Så, den tar vi. Och så lägger vi häxa. Kul ändå att jag har två häxat. Så tror jag. Nu känns det som att vi har fixat till oss lite grann här. Vi kanske ska byta frisyr. Och smink tror jag. I alla fall sminket. Det känns väldigt sminkat för att vara Bowen. Alltså det känns som att Bowen är en sån person som kanske har lite mer... Jag vet inte, lite mindre smink och sen sminkar sig ibland, nu som inför Halloween och så. Alltså, det här är så gulligt. Men så tror jag. Vill vi byta hår? Byta frisyr? Vi kan... Men jag tror att det där är flätan, va? Jo, jag tror vi kan... Ja, vad fint det blev. När flätan går igenom, blir fan. Vi får ta en annan... Starstable. Vi får ta en annan tröja. Typ... Alltså, det går ju fortfarande lite igenom. Typiskt. Men vi tar den där tröjan så länge. Det går inte riktigt lika mycket igenom på den. Så, tänk lite så här mysigt, lite höstigt. Vi är typ redo för... Nej, men det går igenom hela ryggen. Nej, det där kan vi faktiskt inte ha. Har det där varit så innan? Är det någon av er som använder fläta som använder den mycket? Som har sett om det där liksom har varit ett problem? Du kan få flätor fram istället. Så. Alltså så söt. Jag orkar inte, så gullig. Sådär. Nu känner jag att vi har hållit på en bra stund. Hej, jag babblat utan att ens göra några uppdrag, vilket kanske inte riktigt var meningen. Men vi har mycket uppdrag att ta tag i. Alltså, vi har huvuduppdrag och sen så har vi ju... Ja, men alltså ni ser ju. Det finns att göra, så jag tänker att vi ska fortsätta... Först och främst i Dinodalen nästa gång. Och sen så behöver vi kanske ta tag i huvuduppdragen lite mer. Men nu känner jag att jag är redo för nästa äventyr. Tack för att du hängde med mig och städade och fixade i stallet. Jag hoppas du får en jättebra dag. Hej då!